Skriva in sig på trafikskolan. God eftermiddag. Jag skulle vilja börja med körkortsutbildning. Välkommen. Har du kört bil tidigare? Nej, aldrig. Det här är verkligen min första gång. Ingen fara. Alla börjar från noll. Hur gammal är du? 18 år. Jag fyllde år förra månaden. Bra. Då kan du börja nu. Har du ett konto hos Trafikverket? Ett konto hos Trafikverket? Jag vet inte vad det är. Det är en registrering hos myndigheten. Du behöver det för körprovet. Ska jag ordna det själv eller hjälper ni med det? Vi hjälper dig. Vi gör det tillsammans idag. Bra. Hur många lektioner tror du att jag behöver? Det varierar. I genomsnitt behöver de flesta 30 till 40 lektioner. Det är ganska många. Hur lång är varje lektion? 55 minuter. Det är lagom för nybörjare. Och vad kostar en lektion? 650 kronor per lektion. Men vi har också paket. Vilka paket finns det? 10 lektioner för 6 000 kronor eller 20 lektioner för 11 000 kronor. Paketet med 10 låter bra för nu. Klokt val. Du kan alltid köpa fler lektioner efteråt. När kan jag börja? Nästa torsdag klockan 10 på förmiddagen. Passar det? Ja. Torsdag är perfekt. Jag har ingen skola den dagen. Då skriver jag in dig varje torsdag klockan 10. Vad ska jag ta med till första lektionen? Bara din legitimation. Inget mer. Ska jag ha bekväma skor eller spelar det ingen roll? Ha platta skor. Inga höga klackar eller flipflops. Det visste jag inte. Bra att veta. Vi gör också en enkel synkontroll vid inskrivningen. En synkontroll. Är det obligatoriskt? Ja. Ett kort test. Om du bär glasögon, ta med dem. Då är allt klart. Hur betalar jag paketet? Du kan betala med bankkort eller via banköverföring. Då gör jag det direkt. En sista fråga. Kör jag i en speciell bil? Ja, en övningsbil med dubbla bromsar. Jag har också ett extra bromspedal på min sida. Det är skönt att höra. Då känner jag mig tryggare. Precis. Vi ses nästa torsdag då. Ja, jag ser fram emot det. Vi ses på torsdag. 4 ord du lärde dig idag. Körkortsutbildning. Processen att lära sig köra och ta körkortet. Trafikverket. Myndigheten som hanterar körkort och körprov i Sverige. Legitimation. Ett officiellt dokument som visar vem du är. Paket. Ett erbjudande med flera lektioner till ett förmånligt pris. Första körlektion. Oskar, jag är ganska nervös. Ska det verkligen gå bra? Det är helt normalt. Alla är nervösa vid första lektionen. Men vad händer om jag gör ett misstag? Misstag är bra. Det är så man lär sig snabbast. Okej. Var börjar vi? Först ställer du dig bredvid bilen. Vi tittar på den tillsammans. Utifrån. Vad ska vi titta på då? Vi kontrollerar däcken och speglarna. Det gör du alltid innan du sätter dig i bilen. Vilken stol? Den vänstra? Ja, förarsätet. Jag sitter till höger om dig. Okej. Jag sätter mig.
Så här. Flytta stolen lite framåt först. Du måste kunna nå pedalerna bekvämt. Är det bättre så? Ja, det är bra. Ta nu på dig säkerhetsbältet. Bältet sitter. Vad gör vi nu? Ställ in speglarna. Vänster, höger och backspegeln. Hur mycket ska jag vrida dem? Du ska precis kunna se bilens sida i ytterbackspegeln. Så här? Perfekt. Nu lägger vi händerna på ratten. I vilket läge? 10 i 2, som på en klocka. Precis. Bra att du redan vet det. Jag har läst lite om körning. Men det känns annorlunda när man faktiskt sitter i bilen. Stämmer. Nu startar du bilen. Tryck in kopplingen. Kopplingen är den vänstra pedalen, eller hur? Just det. Tryck ner den helt och vrid nyckeln. Jag hör motorn. Den är igång. Bra jobbat. Hur känns det nu? Faktiskt ganska stolt. Nyss var jag rädd. Ser du? Det var inte så farligt. Idag kör vi bara på övningsområdet. Inte på vanlig väg. Inte ännu. Först vänja sig vid bilen. Nästa gång kör vi ut på vägen. Okej, det är skönt att veta. Lägg nu in ettan. Så? Jag känner motståndet. Bra! Släpp nu kopplingen långsamt. Väldigt långsamt. Bilen rör sig. Jag kör! Fantastiskt för en första lektion. Du gör det väldigt bra. Wow, jag kan knappt tro det. Det här är underbart. 3 ord som vi precis använde värda att komma ihåg. Koppling. Den vänstra pedalen som du använder för att byta växel. Ytterbackspegel. Spegeln på bilens sida för att se vad som sker bredvid. Växel. Det läge växellådan är i. Till exempel 1 eller 2. Lär känna bilen. Oskar, det finns så många knappar i bilen. Vad betyder allt det här? Bra fråga. Låt oss gå igenom dem en i taget. Jag börjar med knapparna på ratten. Vad är de? Till vänster sitter blinkersen. Till höger är vindrutetorkarna. Och den stora knappen i mitten, det är signalhornet. Det används i nödsituationer. När exakt? När du ser en fara och den andra föraren inte ser dig. Inte för irritation. Förstår. Och vad är pedalerna exakt? Från vänster till höger. Koppling, broms, gas. Koppling, broms, gas. Det måste jag komma ihåg. Precis. Gaspedalen och bromsen använder du med höger fot. Använder jag vänster fot också ibland? Ja. Vänster fot är bara till för kopplingen. Och växellådan? Kan du förklara det? Du har 6 lägen. 1 till 5 och back. När växlar jag upp? Vid ungefär 2000 varv per minut växlar du upp. Hur vet jag hur många varv jag har? Titta på varvräknaren på instrumentpanelen. Den visar en till vänster om hastigheten. Åh, jag ser den nu. Den röda zonen är farlig. Ja. Kom aldrig in i det röda området. Det är dåligt för motorn. Och den knappen med bokstaven P, det är handbromsen. Den använder du när bilen står still. Ska jag alltid dra i den när jag parkerar? Alltid. Särskilt om du står i en backe. Och knappen med ett utropstecken.
Det är varningsblinkersknappen. Varningslamporna tänds då. När använder jag den? När du stannar med motorproblem. Eller vid en olycka. Och hur vet jag när jag behöver tanka? Titta på bränslemätaren. När visaren pekar åt vänster är tanken nästan tom. Bra att veta. Det är verkligen mycket att tänka på. Ja, men efter några lektioner sker allt automatiskt. Hoppas det. Får jag starta bilen nu? Ja. Minns du hur man gör? Tryck in kopplingen. Vrid nyckeln. Så? Perfekt. Du kommer redan ihåg det bra. Jag övar hemma med teorin också. Det hjälper verkligen. Låt oss repetera 4 begrepp från det här samtalet. Varvräknare. Instrumentet som visar hur fort motorn snurrar. Signalhorn. Bilens tuta. Används i nödsituationer. Bränslemätare. Instrumentet som visar hur mycket bränsle som är kvar i tanken. Handbromsen. Bromsen du använder när bilen står still. Även kallad parkeringsbromsen. Köra i staden. Vi kör verkligen in i stan. Jag är lite nervös. Det förstår jag. Men du är redo. Kör lugnt iväg. Okej. Jag sätter på blinkersen åt höger. Bra. Kolla också i spegeln och titta över axeln. Över axeln. Varför det? På grund av döda vinkeln. Den ser du inte i speglarna. Åh! Det hade jag inte gjort. Jag kollar nu. Bra. Nu kör du iväg. Håll koll på hastighetsbegränsningen. 50 kilometer i timmen här, eller? Just det. I staden är det alltid 50. Om inte annat anges. Jag ser ett övergångsställe. Ska jag stanna? Titta om någon står där eller vill gå över. Vägen är fri. Jag kör vidare. Bra beslut. Nu närmar du dig ett trafikljus. Det är grönt. Jag får köra. Ja, men titta alltid vänster och höger. Inte alla stannar vid rött. Det tänker jag inte på. Bra råd. Nu ska du svänga vänster. Sätt på blinkersen. Blinkersen vänster på. Jag kollar i spegeln. Vänta på en lucka i trafiken. Det är mycket folk. Det är en lastbil bakom mig. Kör jag för sakta? Nej, du kör 48. Det är bra. Oroa dig inte för lastbilen. Okej. Jag försöker koncentrera mig. Bra. Cyklister till höger, håll koll. Jag ser dem. De cyklar bredvid mig. Håll ett halvt meters avstånd. Ge dem utrymme. Jag ser en stoppskylt. Måste jag verkligen stanna helt? Ja. Alltid. Vid en stoppskylt stannar du verkligen bilen helt. Jag stannar nu. Bilen står still. Titta vänster och höger. Är vägen fri? Vänster fritt, höger fritt. Jag kör iväg. Utmärkt. Vad tycker du om det hittills? Ärligt talat är det lättare än jag trodde. Jag tänkte att det skulle vara svårare. Du har en bra känsla för trafiken. Det är viktigt. Tack. Jag börjar känna mig mer bekväm. Det är precis hur det ska gå. Vi kör nu tillbaka till trafikskolan. Och nästa vecka? Nästa vecka övar vi rondeller och parkering. Parkering. Då måste jag verkligen vara uppmärksam. Ha, oroa dig inte. Du är nästan redo för det. Parkera. Parkera. Det är väl det svåraste med att köra? Många tycker det, ja.
Men med övning kommer det gå bra. Jag tror dig. Hur börjar jag? Kör bredvid bilen framför parkeringsplatsen. Håll 1 meters avstånd. Så. Bilen är bredvid den blå bilen nu. Bra. Sätt nu på blinkersen åt höger. Klart. Och sen? Backa och styr långsamt åt höger. Kör mycket lugnt. Jag styr åt höger, men jag ser inte vad bakdelen av bilen är. Använd bakkameran. Den visas på skärmen på instrumentpanelen. Bilen står lite snett nu. Det är okej. Styr nu åt vänster för att rätta till. Åt vänster? Men jag parkerar ju åt höger. Ja, men för att komma rakt styr du tillbaka. Det är en S-rörelse. Jag känner att bilen nästan är rak. Stanna ett ögonblick. Titta i speglarna. Hur mycket plats är det till vänster? Ungefär 2 meter till vänster. Till höger lite mindre. Kör lite framåt för att centrera. Så. Perfekt. Du står bra på platsen. Verkligen. Det känns inte så. Kliv ut och titta. Då ser du det själv. Wow, jag står faktiskt rakt. Det gick. Ser du? Lita på din känsla. Du var väldigt precis. På första försöket dessutom. Jag trodde aldrig att jag skulle klara det. Det tror alla. Nu kör vi ut igen och provar en gång till. Ut igen. Får jag sedan prova igen? Precis. Upprepning är nyckeln. 2 gånger in, 2 gånger ut. Bra. Jag backar nu sakta ut. Håll koll till vänster. Det kommer en cyklist. Jag väntar. Cyklisten kör förbi. Nu kör jag. Fint. Du håller bra koll på omgivningen. Kan jag prova en större parkeringsplats för att ha mer utrymme? Det är en bra idé. Mer utrymme ger mer självförtroende. Då förstår jag också bättre hur bilen reagerar. Just det. Kör till den lediga platsen där. 50 meter bort. Den ser jag nu. Jag kör dit. Utmärkt. Du vinner redan mer självförtroende. 4 ord som vi lärde oss idag. Backa in. Köra bilen bakåt in på en parkeringsplats. Bakkamera. En kamera som visar vad som finns bakom bilen. Korrigera. Göra en liten justering för att bilen ska stå rakt. Självförtroende. Känslan av att du klarar något. Som växer med övning. Rondellen. Jag är alltid rädd för rondeller. Det är alltid så mycket bilar. Det förstår jag. Men det finns en tydlig regel. Vilken regel? I rondellen gäller bilar som redan kör i rondellen har företräde. Så jag måste vänta tills vägen är fri. Precis. Kör inte in i rondellen om det kommer en bil. Och cyklister? Har de också företräde? Ja, i många rondeller har cyklister företräde. Håll koll på skyltarna. Hur ser jag om en cyklist har företräde? Det finns en skylt med en cykelsymbol vid rondellens ingång. Okej. Och om det inte finns någon skylt? Då följer du den allmänna regeln. Trafik från höger har företräde. Från höger? Jag trodde att det var annorlunda i rondellen. I rondellen själv har du redan företräde. Men vid ingången gäller det inte. Det är förvirrande. Får jag ett exempel? Tänk dig att du står vid rondellens ingång. En bil kör i rondellen. Vem går först? Den bilen i rondellen. För den är redan inne. Just det. Nu förstår du. Men vad händer om 2 bilar kör in i rondellen samtidigt? Då gäller igen. Höger har företräde. Den från vänster måste vänta. Okej. Jag tror att jag förstår. Kan vi öva nu på riktigt? Ja.
Vi närmar oss en rondell nu. Bromsa och titta. Jag ser 2 bilar i rondellen. Jag väntar. Bra. Nu finns det plats. Kör in. Jag kör in. Vilken väg ska jag ta? Håll till höger. Vi tar den andra avfarten. Ska jag sätta på blinkersen när jag kör in? Nej, bara när du vill lämna rondellen. Sätt på den inför avfarten. Jag sätter på den. Och svänga nu? Nu. Håll koll på cyklister till höger. Jag kollar. Inga cyklister. Jag svänger av. Perfekt gjort. Hur kändes det? Egentligen inte alls så svårt som jag trodde. Det säger alla elever efter första gången. Ska vi köra 2 varv till? Ja, gärna. Jag vill befästa det ordentligt. Vi kör tillbaka till rondellen nu. Sätt på blinkersen åt vänster. Vänster på. Jag kollar i spegeln. Det kommer en motorcykel. Låt den gå först. Jag känner mig redan mycket säkrare. 2 varv till och du är helt klar. Maja. 3 användbara ord från den här lektionen. Rondell. En rund väg där bilar kör i en cirkel. Företräde. Rätten att köra först. Avfart. Vägen du tar när du lämnar rondellen. Lära sig teorin. Lära sig teorin. Oskar, jag förstår inte trafikmärkena så bra. Kan du hjälpa mig? Naturligtvis. Vilka märken förstår du inte? Skillnaden mellan ett varningsmärke och ett förbudsmärke. Bra fråga. Ett varningsmärke är ett triangelformat märke med röd kant. Och ett förbudsmärke? Det är ett runt märke med röd kant. Ah, triangel är varning, cirkel är förbud. Det är logiskt. Precis. Och blå runda märken är påbudsmärken. Påbudsmärken? Vad måste jag göra då? De visar vad du är skyldig att göra. Som att köra rakt fram eller svänga höger. Okej. Och nu företrädesreglerna. Jag förstår dem inte alltid. Vilken situation förstår du inte? Om 2 bilar kommer till en korsning samtidigt, vem kör först? Bilen som kommer från höger har företräde. Det är grundregeln. Och om det finns hajtänder på vägen? Då har du inte företräde. Hajtänderna är vid dig, alltså väntar du. Och en stoppskylt? Vid en stoppskylt måste du alltid stanna. Även om vägen är tom. Alltid stanna helt? Ja, helt. 1 sekund still räcker. Men du stannar verkligen. Och skillnaden mellan en stoppskylt och hajtänder på vägen? Vid stoppskylt stannar du alltid. Vid hajtänder saktar du ner och ger företräde. Hur lång tid har jag på teoriprovet? 50 minuter. Det finns 70 frågor. Hur många får jag ha fel? Maximalt 10 fel. Då är du godkänd. Det är inte mycket marginal. Jag måste öva ordentligt. Det finns bra övningsprogram online. Gör 10 frågor om dagen. När är mitt prov exakt? Nästa månad. Den 15. Klockan 9 på morgonen. Tack. Jag vill verkligen klara det bra. Det märker jag. Fler frågor om teorin? Ja, en. Vad betyder ett gult blinkande trafikljus? Det är en varning. Du kör lugnt vidare och håller extra koll. Och om ett trafikljus just bytt från grönt till gult? Då stannar du om det är säkert. Rusa inte igenom för att hinna. Förstår. Jag ska göra 1 timmes övningsfrågor ikväll. Bra plan. Lycka till!
4 begrepp som du behöver kunna till teorin. Varningsmärke. Ett triangelformat märke som varnar för fara. Hajtänder. De triangulära markeringarna på vägen som visar att du ska ge företräde. Förbudsmärke. Ett runt märke som förbjuder något. Påbudsmärke. Ett blått märke som visar vad du är skyldig att göra. Provuppkörning. Oskar, jag är nervös. Det här känns som ett riktigt prov. Det är meningen. Då vet du hur du känns imorgon. Okej. När börjar vi? Nu. Jag ger dig inga anvisningar idag. Du kör självständigt. Inga anvisningar. Vad händer om jag inte vet något? Då fattar du ett beslut. Precis som vid det riktiga provet. Förstår. Jag är redo. Starta bilen och kör ut från parkeringsplatsen. Jag kollar speglarna, tar på mig bältet och startar bilen. Bra. Kör nu åt höger. Blinkers höger. Kollar över axeln. Kör iväg. Du väntade nästan 3 sekunder innan du satte på blinkersen. Är det för länge? Ja, blinkersen sätts på innan du börjar röra dig. Okej. Det kommer jag ihåg. Nu närmar du dig en rondell. Vad gör du? Jag saktar ner, kollar till vänster och ger företräde åt bilar i rondellen. Bra. Nu finns det en cyklist till vänster om dig. Vad gör du? Jag väntar tills hon kört förbi. Sedan kör jag vidare. Korrekt. Nu närmar du dig en skola. Vad förväntar du dig då? Barn som korsar vägen. Jag saktar ner. Bra. Hastighetsgräns vid en skola. 30 kilometer i timmen. Om det är skyltat. Korrekt. Parkera nu på höger sida av gatan. Jag kör till kanten, stannar in till trottoarkanten och stänger av motorn. Du är 30 centimeter från trottoarkanten. Är det bra? Det är lite för långt. Jag kör lite närmre. Bra korrigerat. Dra också i handbromsen. Klart. Hur gick det? Generellt bra. Men blinkersen kom för sent. Det var mitt enda fel. Du bromsade också lite hårt vid övergångsstället. Bromsa mjukare. Bromsa mjukare. Det innebär att jag börjar bromsa tidigare. Precis. Börja sakta ner i god tid. Då blir stoppet mjukare. Förstår. Tror du att jag är redo för det riktiga provet? Nästan. En sak till. Slappna av i axlarna. Du var lite spänd. Jag vet. Jag andas djupt när jag sitter vid ratten. Det hjälper verkligen. Det går bra imorgon. Jag hoppas det. Jag vill så gärna klara det. Det är ett gott tecken. Det bevisar att du är redo. 3 uttryck från provuppkörningen. Köra självständigt. Köra utan hjälp eller anvisningar från instruktören. Trottoarkant. Den upphöjda kanten vid sidan av vägen in till trottoaren. Bromsa mjukt. Börja bromsa lugnt och tidigt för ett mjukt stopp. Uppgiv provdagen. Oskar, vad ska jag förvänta mig vid körprovet idag? Exakt. Examinatorn åker med och ger anvisningar. Det tar ungefär 40 minuter.
Och jag ska vara ärlig, jag har knappt sovit. Jag är så nervös. Det är normalt. Alla känner så på provdagen. Men jag vill verkligen klara det idag. Det förstår jag. Och du har övat bra. Lita på dig själv. Är det samma rutt som vid provuppkörningen? Nej, examinatorn väljer en annan rutt. Men reglerna är detsamma. Vilka är de vanligaste misstagen vid körprovet? Ingen blinkers, för sen bromsning och att glömma döda vinkeln. 3 saker som jag nu ska komma ihåg noga. Precis. Och andas. Slappna av i axlarna. Och får jag ställa frågor till examinatorn? Ja. Om du inte förstår kan du be om upprepning. Får du följa med i bilen? Nej, vid det riktiga körprovet sitter jag inte med. Bara examinatorn. Oh, det visste jag inte. Nu är jag ännu mer nervös. Du klarar det. Jag har fullt förtroende för dig. Tack så mycket. Det ger mig mod. Har du sovit bra? Och ätit frukost? Lite sömn. Och jag åt en smörgås. Bra. Du behöver energi för att kunna koncentrera dig. Jag har också tagit med vatten. Bra. Gå på toaletten innan provet också. Och bilen fungerar bra idag. Finns det inga problem? Bilen kontrollerades igår. Allt fungerar perfekt. Skönt. Då behöver jag i alla fall inte tänka på det. Ännu ett tips. Kör inte för sakta. Det märks också vid körprovet. För sakta? Jag trodde att långsammare alltid var säkrare. Sakta i farliga situationer är bra. Men på en fri väg håller du hastighetsgränsen. Okej, förstår. Det ska jag komma ihåg. Lägg nu händerna på 10 i 2. Och le lite. Le? Nu? Ja. Kroppen slappnar av när du ler. Prova bara. Okej. Jag ler. Det hjälper faktiskt lite. Ser du? Examinatorn är redo. Lycka till, Maja. Tack, Oskar. Jag gör mitt bästa. Det räcker. Jag väntar här. Du kommer att klara det. 4 ord och uttryck för provdagen. Trafikexaminatorn. Den officiella personen som genomför och bedömer körprovet. Anvisningar. Instruktioner som examinatorn ger dig under körningen. Hastighetsgräns. Den högsta hastighet du får köra på en viss väg. Slappna av. Bli lugn. Djupandning eller ett leende hjälper. Godkänd! Maja, hur gick det? Berätta. Jag klarade det! Jag har körkortet! Grattis! Det är fantastiska nyheter. Jag kan knappt tro det själv. Jag skakade när jag klev ut. Det förstår jag. Hur var körprovet? I början var jag nervös. Men efter 5 minuter lugnade jag mig. Bra. Vad tyckte du var svårast? Att parkera mitt inne i stan. Det stod folk på trottoaren och tittade. Det är alltid lite spännande. Hur gick det? Det gick på 2 försök. Examinatorn sa ingenting, så jag tror det var bra. Om man inte säger något är det bra. Var det andra svåra stunder? Vid en rondell kom det en cyklist. Jag väntade och han korsade tryggt. Det är precis vad du ska göra. Bra gjort. Och döda vinkeln kollade jag varje gång. Det hade du sagt så många gånger.
Det är målet med körkortsutbildning. Det blir en vana. Jag andades också bra. Som du alltid sa. Ja, det hjälper verkligen. Hur många fel hade du? 3 små fel. Examinatorn sa att det var en bra körning. 3 fel är utmärkt. Du har jobbat hårt. Jag har också mycket att tacka dig för. Du hjälpte mig verkligen. Det är mitt jobb. Men det var du som klarade det. Inte jag. När kör jag för första gången ensam? Idag redan. Om du vill. Du har körkortet nu. Idag redan? Wow. Jag vet inte om jag vågar. Börja med en lugn rutt. Ingen tung trafik första gången. Min pappa har en bil. Han bor strax utanför stan. Perfekt. Kör dit till honom. Lite trafik, breda vägar. Jag kan sedan hämta min mamma från tågstationen. Ja, det är en fin första körning. Hon vet inte att jag har klarat provet. Jag ska överraska henne. Det är en fantastisk idé. Hon kommer att vara så stolt. Jag är själv också så stolt. Jag hade aldrig väntat det här. Det hade jag. Jag såg det redan vid första lektionen. Verkligen. Vid min första lektion var jag så osäker. Du har förbättrats enormt. Det var ett nöje att ge dig lektioner. Tack så mycket, Oskar. För allt. Ingen orsak. Njut av körkortet nu. Det gör jag helt visst. Hej då, Oskar. Hej då, Maja. Och kör försiktigt. 4 ord för att minnas den här fina dagen. Godkänd. Du har klarat provet med godkänt resultat. Körkort. Det officiella dokument som ger dig rätt att köra bil. Vana. Något du gör så ofta att det sker automatiskt. Överraska. Låta någon se eller höra något de inte förväntar sig.